En företagare jämför företagets vinst och reklamkostnader som ni ser här nu. 42,22 och 44,08 i matte 2C. Ja, ska vi göra en matematisk modell? Så ska vi först börja med att skriva de värdena. 2,2, 2,0, 3,0, 5, nej förlåt, 5 ska det vara, 2,6, 3,5, 4,5. Sen tar vi ny där, 20,3, 19,0, 19, 25,1, 26,2, 23, 26,5, 26,7. Nu då. Jag ska bara rätta lite, eller kontrollera. 2,2, 20,3, 2,0, 19, 3, 25,1, 5, 26,2, 2,6, 23, 3,5, 26,5, 4,5, 26,7. Okej, graf. Ser ut så. Den går upp och sen går ner igen. Vad det betyder? Det betyder att, ja, satsar vi ännu mer så vinsten blir mindre. Och den här ser ut som en andragradsfunktion. Så om vi kalkylerar den med andragradsfunktion så får vi dem. Så har jag, den kommer att försvinna nu, men jag tittar på y är lika med negativ 1,78. X upphöjt till 2. Addera med 14,7999 X. Addera med. Ja, subtrahera med. Inte addera med. Därför är det negativt. Subtrahera med 3,48 4. Eran bok ser ut så här. Jag kopierar bara vad eran bok säger. 44,22. Negativ 1,79. 1,79 x upphöjt till 2 plus 14,8 kanske. 88. Oj. 78. Vad fick de? 88. Jag fick 79. Nej. Ja. 88. 8 skriver jag bara där och då. Där sätter jag med 3, varför de får något annat? 3,64 fick de. Jag måste kolla på mina värden igen en gång till. 3,49 är min. Jag ska kolla på mina värden en gång till. Därför de fick en annan. Exit. 2,2, 20,3, 2, 19, 3, 25,1, 5, 26,2, 2,6, 23, 3,5, 26,5, 4,5, 26,7. Nej, det har jag inte gjort. Okej, det betyder att det är den som jag följer, min 3,49. Men jag ska räkna allt den här just nu som jag har skrivit här. Så jag ska copy. Exit. Copy en gång till. Där är jag redan. Så går jag till meny. Select. Så ser ni där. Ser ut så. Så tar jag Windows. Jag ska ta standard. Så. Och sen tar jag zoom auto. Nej, kom igen. Där är den. Okej.
Så att ni ser hela. Vad vill den? Och rekommendera hur mycket som bör satsas på reklam. Okay. Så här är vinsten där då. Så högst. Så har vi GESOL, maximi. Och jag skulle rekommendera att man satsar på 27,3. Nej. 4,2. 4200 kronor. Vad sa de? Ja, 4200 också. Där. 4,15. Eller 4154 då. Egentligen att vara exakt som ni ser här. Det är det max man måste. Så maximerar man vinsten. Satsar man mindre. Som ni ser här, om jag flyttar då, så ser ni att den går upp ända till där, 4, och så går ner igen, som ni ser. Så jag 4,4200. Skulle företaget satsa då. För att maximera vinsten.